Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan vill säga att just du som kollar alltså, ska få de verktyg som du behöver för att bli mer framgångsrik i ditt liv. Det vill säga för att kunna leva det bästa liv som du vill leva. Och i denna film, som faktiskt är en hyllningsfilm till alla ni prenumeranter, både ni som har varit med länge och ni som har tillkommit på sistone, är till er jag vill ägna denna film. För att utan er hade det inte varit möjligt att orka fortsätta göra de här filmerna vecka efter vecka, året runt. Och det som är väldigt speciellt är att ni nu är över 200 stycken. Det må tycka som ett ganska betydelselöst och litet nummer i såna här YouTube-sammanhang. Eller ja, oavsett vilken sida eller plattform man lägger upp såna här filmer på, så kanske det inte är så många prenumeranter eller visningar per film. Förutom min senaste dom, Lidingöloppet, som faktiskt fick över 100 visningar. Tresiffrigt antal visningar är för mig ett väldigt gott betyg, ska sägas. Och det är då kanske för att jag döpte den till ett sånt där sökord som många söker på, Lidingöloppet 2023. Det är det jag kan ha att göra med det faktiskt. Mer än något annat. Nu som helst, det är ju till er prenumeranter, både gamla och nytillkomna, som jag vill ägna er ett stort tack. För att det är som sagt, utan er hade jag inte orkat fortsätta göra de här filmerna. Även när det går motigt, så att säga. Och det är många gånger jag har velat ge upp och göra de här, i och med att de inte når så många. Men trägen vinner, som det heter. Och många av dem som har skapat en YouTube-kanal med förhoppning om att materialet ska nå ut till fler blir antagligen besvikna när de ser att antalet prenumeranter inte blir det förväntade efter ett år eller två, och därefter lägger de ner kanalen. Men jag kommer att fortsätta ändå, oavsett hur det går, för att förr eller senare släpper det. Som ni vet har jag hållit på med löpning i många år på elitnivå. Och ja, det är frustrerande 90% av tiden, ska sägas. Det är bara den där 10% av tiden som man får till de där fantastiska loppen eller träningspassen som visar på att man är i god form. 90% av övriga tiden är att, ja, det är ett förbannat gnetande, rent ut sagt. Det är inte bara att du ska kunna planera hela ditt liv kring löpning, så att både träning och jobb och fritid och annat, umgänge med vänner, det sociala ska funka, tid att träffa familj och vänner och sånt där. Alltså det är ett livspussel, bara det. Men sen att komma över de här mentala trösklarna som ett dåligt eller många dåliga träningspass eller en formsvacka där du känner att du inte blir bättre, faktiskt kan ge, det tar också otroligt mycket på krafterna. Och jag har ju som sagt varit i formsvacka mer eller mindre 10-11 år. Och det har bara gått lite bättre eller sämre, rent ut sagt. Och nu är jag väl förhoppningsvis på väg upp ur den på allvar, om det håller i sig, så att säga. Får vi se nu om en månad när jag springer maraton i Venedig, som blir årets tredje mara och den elfte totalt. Men jag kommer fortsätta göra filmer i alla fall. Kommentera lite kring tankar och annat kring de här loppen. Jag ska försöka att ta lite mer bilder och filmer från de här och redigera in i filmen. Jag är inte jättebra på att redigera, men det tar ju ett litet tag att göra sådana här. Det vet säkert ni som håller på med filmredigering, att det är ett väldigt meck. Särskilt om man som jag inte har den erfarenheten eller de där mer avancerade färdigheterna, och dessutom ingen riktigt bra dator än. Det är något jag kommer att ta och lösa under nästa år, för jag har arbetat med en snart 7 år gammal dator. Men det är sånt här man får ta och finslipa och förbättra på under tiden. Men det var hur som helst er jag ville tacka i den här filmen, alla ni prenumeranter. Och extra stort tack till ni som kollar på varenda film. Och ett ännu större tack till ni som kanske skickar en slant lite då och då. Det är väl något jag borde påminna oftare om, men som jag skulle vara väldigt tacksam för. Ni behöver inte, men
skulle vara väldigt tacksam om ni skickade en liten slant någon gång ibland, kanske på några kronor. Det räcker för att visa er uppskattning. Jag gör det här helt ideellt, som sagt, som ett sidoprojekt. Och något jag får ta och göra på den extra tid jag har över, helt enkelt. Men det ger mig ytterligare incitament att fortsätta, även om det bara skulle vara några kronor i donationer. Och förutom att donera till den här kanalen någon gång ibland, så skulle jag också vara minst lika tacksam om ni ville läsa mina artiklar på Frihetsnytt. De finns där under mitt namn. Och det blir väl kanske 7-8 i veckan, en normal vecka i alla fall. Nyhetsartiklar plus någon opinionsartikel om jag hinner med. Men där kan ni ta och läsa saker jag skriver om, både nyhetsmässigt och opinionsmässigt. Teckna gärna en helårsprenumeration på Frihetsnytt också. Ni kan börja med några månader om ni är osäkra och sen gå över till helår om ni tycker att det som skriver är bra. För vi skriver ju faktiskt om sådant som är bra också, eller sånt positivt som händer i vårt land. Just för att folk inte ska bli defaitistiska och förlora hoppet och tro att allt är kört. Sådana dysterkvistar har vi haft allt för många av i de som, bland de som älskar Sverige och vill att det här landet, att vårt land ska komma på rätt köl igen. Dysterkvistar finns det inget plats och utrymme för, utan de får stå där i skamrån, tycker jag i alla fall. Att det är tack vare sådana som de drar med sig många andra som står och väger. Om man ska tro på det mer optimistiska eller pessimistiska som sen faller ner där och sen blir svåra att övertyga igen. För att det finns faktiskt bra saker som händer också. Allting är inte bara domedag och elände och pest och pina faktiskt. Och det är det vi försöker lyfta upp i Frihetsnytt bland annat. Så gå gärna in och läs denna väldigt uppmuntrande och inspirerande läsning. Än mer prenumerera på tidningen också. Men det var inte mycket mer att säga i den här filmen, förutom att det ska kanske att jag blivit lite solbränd eller fått lite färg sen sist. Det beror på att jag befinner mig utomlands nu sedan några dagar. Och denna gång i den azerbaijanska huvudstaden Baku. Faktiskt, det är första gången jag är i detta land. Och den här filmen kommer jag ju att, ja, resefilmen i alla fall, kommer jag ju att lägga ut först när jag kommit hem igen av diverse skäl. Men det har varit en väldigt positiv upplevelse så här långt, och som har varit långt över förväntan. Jag hade aldrig förväntat mig att resan skulle vara så här bra och så här fantastisk som det faktiskt har varit hittills. Varmt har det varit också, det är ju upp mot 30 grader mitt på dagen. Och de säger att i juli och augusti är det ännu värre, då är det upp mot 40-45. Rena ökenvärmen med andra ord. Men det är en resa som sagt varit långt över förväntan, och jag kommer berätta mer när jag är hemma igen. Men ett stort tack till alla ni som följer mig och som avser att göra det i framtiden. Och särskilt ni som tipsar andra om min kanal också. Det hjälper ännu mer, för då kan jag ut till ännu fler med mitt innehåll som jag tänkt att lyfta upp er i dessa tider när det är så fullt med domedag och hemska nyheter och annat hemskt som trycker ner er humör och vilja att fortsätta på den positiva vägen. Jag visste allt kan inte vara positivt och bra jämt, men man får göra det bästa av situationen och försöka plocka russinen ur kakan och spela vidare på dem, helt enkelt. Stort tack ska ni alla ha. Vi ses om några dagar igen.